Jag står här på trappan med blandade känslor. Jag står och sorterar de budskap jag mött. Och jag känner en blandning av kyla och värme. En märklig förening av mörker och ljus. Jag möttes av orden som fyllda av värme. Berättar om nåd och blir fria från skuld. Jag fylldes av glädje, jag fylldes av lättnad. Av orden som sa mig, din skuld är betald. Jag såg på de andra och slogs av en tanke. Alla är ju med i en from maskerad. Som tror på förtjänster, som räknar poänger. Som ger oss belöning för präktig moral. För någonstans i luften bland måttfulla blickar, som ängsligt bevakar de steg som jag tar, finns rädslan som inte befriar men binder. Finns skuggan som döljer mitt verkliga jag. Jag undrar om också de andra som lyssnat går hemåt med samma fundering som jag. Om de också känner förvirring och undran, om budet som gäller är nåd eller krav.